Ja, vi har ju åtminstone en expert här, nämligen Pernilla Wahlgren. Som ju har tre barn och ständigt får ord förklarat. Ja, precis. Ja. Jo, så många lustiga såna där saker har man ju fått höra. Mm. Så du är rutinerad och har tagit en trevlig kompis med dig. Ja. Berätta, vem är det? Det är min kompis Susanne. Susanne Nordström, välkommen. Har du någon erfarenhet av barn? Ja. Det har du. Har en kille på 3 år. Ja, då vet du hur det går till. Mm. Ja. Hur är ni kompisar? Hur träffades ni? Vi har känt varandra i 12 år. Ja. Och träffades när jag var på turné, så var det en kille som var med och spelade i mitt band. Och Susanne var då tillsammans med honom. Mm. Och sen har vi följt varandra sen dess. Och vi ringer varandra nästan varje dag. Och mm. Susanne hjälper mig med mina barn och jag hjälper henne med hennes barn. Och ni kollar läget så att säga. Ja, absolut. Mm. Ja, det är skönt att ha en kompis. Ja. Ni har Håkan och Anna är 5 och vänder sig till Pernilla och Susanne med första ordet. 15 poäng är det värt. Vad beskriver de? Okej, den är som en bil fast den är lite mindre. Och så, fast man kan inte tuta heller. Fast man kan, och så är det ett rep på den. Ja, mm. Som en bil men mindre, så kan man inte tuta och så är det ett rep på den. Jag tänkte på gräsklippare först, men de har ju ingen rep. Ja, säg inte det. Ja, den där rep man drar, det är ju en sån här kärra, liksom. Ja, det tycker jag. Men, ja, men om man drar ett rep, då drar man ju en... Ja, precis. Ska vi säga det, eller finns det något annat ord? Du vet vad jag menar? Gräsklippare eller kärra, eller vadå? Nej, men en sån här som man sätter små barn i och så drar man dem. Ja, och då kallas det för? Släde. Släde är väldigt i närheten av det vi hoppas på. Olivia 4 och Anders 6, de har samma ord och det är 10 poängs chans för Hans och Moa. Jag skyddade fram och två skyddsår och sen finns det en platta som man sitter på. Och så finns det en sån här så här. Och så finns det bronsar på dem och så kan de vara blå. Jag har en blå och gul. Mm. Ja, det verkar ju som du skulle en liten bil, alltså antingen snurras eller snöskoter då. Ja. Och nu är det småbarn. Och nu är det småbarn, så då är det väl en snowracer. Snowracer! Ja, det är ju så i den där världen när man har fått en snowracer eller sånt där, spelar ingen roll hur den ser ut egentligen. Den blir så kär. Hör för höra när Alexander berättar om sin lilla snowracer. Den är svart med ratt och broms och skidor. Två skidor så här och en skida så här. Men på min framskida har jag trampat ner den så den ser lite roligare ut och knäppare. Ja, en personlig snowracer får man väl säga. Vi går på nästa ord. Nästa ord är Linn, 6 år, som ska beskriva för Hans och Moa. 15 poängs chans. Vad är det för ord? Det ser ut som en grej och så kan man hålla den så här. Det är som två grejer som är utvikta här. Och de håller man så här och så är det som en pedal som man kan trycka in med tummen. Ja, en bra beskrivning. Jag tänker på sån här liten loppa som man gjorde vek när man var barn. Kan det vara det? Eller man kan trycka in så här lite grann. Och pedal säger de, det är väl kanske inte rätt uttryck, men det kan man kanske uppfatta som pedal om man har fantasi. Det är en liten sak och så trycker man in som en pedal. Det kan vara en tändare. Ja, en cigarettändare. Cigarettändare, absolut inte. Alexander 5. Pernilla och Susanne har chansen på 10 poäng. Det är några som är mätgrejer så här. Och så är det en sån där liten pigg som pekar ut så. Och så är det en sån där som man drar upp och sen så trycker man. Susanne och Pernilla ser ut som om de kan. Det är en spruta. Spruta! Ah.
Alltså, Anna ska beskriva det här ordet och hon tar i. Jag skulle inte vilja vara med om den sprutan. Hör ska ni få. Ja, den har en nål här. Och så är den i skit. Det är en liten har en liten sak här. Och så trycker man ner den. Då var den min här. Ja, ibland så har faktiskt storleken betydelse. Jag skulle inte vilja ha den sprutan i skinnet. Anna var det. Och nu är ställningen 10 lika när vi går på tredje ordet. Det är Linn som kommer tillbaka, hon är 6 år och berättar för Susanne och Pernilla en 15-poängs chans. De måste hinna allting, säger de. En mycket bra beskrivning. De måste hinna allting, säger de. De måste ska fundera lite grann, det finns ett antal svar på det. Måste hinna. Vi ska hinna med allting. Ja. Och vilka är det som är upptagna som måste hinna? Ja, men säger du då. Föräldrar, säger vi. Föräldrar är väl inget dåligt svar, men vi vill precisera det där lite mer. Så Selina, 5 år, vänder sig till Hans och Moa. 10 poäng. För först är man ganska liten, så som jag är nu. Och sen då blir man större. Ja, sådär. Man blir ganska mycket större och större och större. Precis. Och så... Till slut är man störst. Precis. Och vad är man då? Ja, om det är den här lilla flickan som ska bli större och större och till slut bli störst och dessutom ska hinna mycket då. Ja. Och vilka är det som har svårt att hinna med? Ja, det är ju mammor. Ja, det är mammor, säger vi. Det är mammor, det har du alldeles rätt i. Men vad är då en mamma? Ludvig, 6 år, ger 5 på en chans till Pernilla och Susanne. Ni är så snubblande nu. Man är stor och så kan man bara gå i någonting. Man går på jobbet och så får man kan vara ledig. Ja, man går på jobb och man kan vara ledig. De ska hinna mycket. Men vi tror att det är vuxna. Vuxen, jag visste det rätt! Ibland är det ju så att pappa och mamma inte är vuxen. Och ibland är en vuxen inte pappa och mamma heller. Så kan det vara. Ja, Linn, hon vill förtydliga sig lite och beskriva lite mer vad hon sa allra först här om vuxen. När man är barn, då vill man alltså inte gå till dagis och sådär. Då vill man inte gå till skolan. Och man vill inte gå upp så tid. Men föräldrarna, vuxna, de ska alltid... gå upp så här tid. De måste hinna allting, säger de. Precis. Ja, det är väl en fin beskrivning. Då är ställningen Pernillas lag har 15 och Hans lag har 10. Så det är ganska jämnt när vi går på fjärde ordet. Alexandra är 6 år. Moa, Hans, vad säger ni om det här? 15 poäng chans. Ja... Det är som det första fyrkantigt och sen upp och så är det någon knapp som man trycker ner. Och så är det snöre. Och så är det något som man kan ha här under. Ja, hon håller väldigt riktigt där. Ja, hon håller väldigt riktigt. Och snöre är det väl kanske inte. Ja, i hennes värld kan det vara, men i vuxenvärlden är det nog en rem. Ja. Det kan det mycket väl vara, så du. Ja, det tycker jag vi chansar på. Vi chansar på gevär. Gevär! Det trodde jag aldrig att ni skulle fixa. Nej. Du blir nog en bra åklagare, hörru. Fantastiskt. Man vill känna igen ett gevär. Ja. Ja, då var ställningen 25-15 när vi nu går på en ny grej. Nämligen.